allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag en jätterolig video för er. Jag ska göra en what's in my bag och sen så har jag en överraskning för er också. Jag älskar att ha små väskor. Jag hatar att ha så här stora liksom som man måste bära så här och så. Så axelväskor på något sätt är det jag alltid kör på när jag ska till skolan eller ut på stan eller vad som helst, för det bara funkar hela tiden. Den här är lite större än vad jag brukar köra på. Det här är en Karl Lagerfeld-väska. Den såg ni i min February Favorites. Det första som ligger i min väska är min mobil, självklart. Jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga, men den är alltid med mig. Om den inte är i väskan så är den i min ficka eller i min hand. Den är så alltid i min hand. Sen så har jag mina nycklar, mina hemnycklar och mina bilnycklar och sådär. Så har de liksom en röd stjärna på sig. Det jag tycker är väldigt snyggt. Det är från Ordning och Reda. Sen så här har jag min plånbok. Det här är typ den simplaste plånboken ever. Den är väldigt tråkig, jag vet. Men den är så himla praktisk. Den får plats med alla mina kort. Den är jättemånga korthållare. Och sen så är den liten. Det är perfekt för jag har ju alltid bara små väskor. Jag vill bara kunna liksom byta så snabbt som möjligt. Sen så det största jag har i min väska är mina hörlurar. De tar upp ganska mycket plats, men de får ju plats i den här lite större väskan ändå. Så är det bra att de viks ihop så här. Det är mina Beats. De guldiga, ni så har sett de här i min favoritvideo också. Varför jag alltid har med mig de här är för att jag älskar att lyssna på ljudböcker. Den här videon är i samarbete med Nextory. Det är en app där man läser eller lyssnar på ljudböcker i din mobil eller i surfplattan. Det är så smart. Vi som går runt med såna här små väskor, vi kan inte bära runt på en bok. Då kan man bara ladda ner appen och läsa boken i sin app eller lyssna på den i sina hörlurar. Det är perfekt när du har långa håltimmar eller sitter på bussen, kollektivtrafiken och har tråkigt. Eller när du har en bok som du måste läsa inför skolan. Jag har två stycken tips till er, vilket är mina två absoluta favoritböcker som finns i appen. Den ena heter Kanske är det allt du behöver veta av E. Lockhart. Den är så bra. Jag läste den på engelska, men jag funderar på att läsa om den på svenska. Gå verkligen in och kolla upp den på Nextory. Den är så bra. Och läs vad den handlar om. Jag lovar att ni kommer älska den. Min andra absoluta favoritbok är Det handlar om dig av Sandra Beijer. Den finns också självklart på Nextory. Den är så bra. Jag köpte den förra sommaren och började läsa den. Och jag slutade inte läsa den tills jag var klar. Så min överraskning till er är att jag har skaffat er en exklusiv rabattkod. Så att ni kan få 30 dagars helt gratis och lyssna på exakt vad ni vill på Nextory. Så det enda ni behöver göra är klicka på länken nere i min beskrivning. Och sen så kommer den att ha automatiskt skrivit in koden Martina. Och sen skriver man in sina personliga uppgifter som ditt namn och mail och allt sånt där. Om du sen känner att du inte vill fortsätta ha kontot efter 30 dagar så är det jätteenkelt att bara avsluta kontot, så dras inga pengar. Så det är bara att klicka ner i beskrivningen och skriva in koden Martina så kan du läsa hur mycket du vill. Så, nu ska jag fortsätta med vad som är i min väska. Okej, det nästa jag hittar i min väska är solglasögon. Det här gissar jag är de senaste. Jag byter solglasögon ganska ofta, men det här är mina... Det här är mina Ray-Ban, mina så här små runda, lite retro, lite trevligt sådär. Det har ju äntligen börjat bli soligt, alltså herregud, hur länge har man inte väntat på det liksom? Det är så soligt ute just nu, jag sitter och spelar in det här mitt på dagen. Och jag bara, jag vill verkligen gå ut. Sen har jag min favorit läppbalsam. Och det här var också med i min February favorite. Det är Elizabeth Arden 8 Hour och den funkar perfekt. Den är skitbra. Här har jag nya örhängen från H&M. Ja, de sitter fortfarande i förpackningen, men jag köpte dem ganska nyligen. De är jättesnygga, så jag bara slängde ner dem i väskan och så får vi se när jag sätter på mig dem. Jag har typ alltid örhängen i väskan för jag glömmer alltid sätta på mig det på morgonen. Och sen så blir det också att jag tar av mig dem innan jag åkt hem för att det blir liksom lite obekvämt och så, ja. Sen så har jag en penna för att det är jättebra att ha i skolan. Här har jag en liten parfymflaska typ. Det är så en liten travel perfume bottle som man bara sprider i sin favoritparfym och sen så är det en liten... Den får perfekt plats i väskan. Här har jag läppglans. Det här är Victoria's Secret Shiny Kiss Flavor Gloss i
Kelly Baby. Här har jag ett litet hänglås för att det behöver man när man går och gymmar typ. Här har vi två stycken ringar som jag säkert tagit av mig någon gång. Här har vi tre stycken chokladpengar. Väldigt nice faktiskt att ha lite snacks med sig när man är ute. Här har vi bara lite skräp och kvitton som ligger i min väska därifrån. Och det här är från Handelsbanken. Nej, jag bara skojade. Det här är från H&M och det här är från Zara. Någonting har jag köpt. Och sen så här så har den ett litet fack här. Och det enda jag verkar ha här inne är en liten ögonfransborste. Den här fick jag när jag gjorde mina ögonfransar, som ni vet. För att de klumpar ihop sig liksom, eftersom att det inte är dina naturliga fransar. Så att det är jättebra. Kan bara borsta upp dem lite så här. Och så är allting bra igen. Det här var allting i min väska. Det ser faktiskt inte alls ut mycket ut nu när jag har lagt ut det. Men det fyller verkligen upp hela den här väskan. Så att... ja. Hörrni, jag kommer snart komma till 2000 prenumeranter. Och det tänkte jag fira med en vloggvecka. För jag vet hur mycket ni gillar mina vloggar. Och för att fira för mig själv att jag har kommit till 2000 prenumeranter, så tänkte jag köpa en ny vloggkamera. För att jag vloggar just nu med min mobil. Och det är bara lite svårt att liksom skilja på YouTube och mina privata videos i den här. Så jag ska införskaffa en ny vloggkamera och då blir det en vloggvecka. Så hjälp mig nu allihopa och prenumerera på min kanal, så kommer vi snart upp i 2000. Jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon och glöm inte att gå in på Nextory och signa upp ert nya konto nu. Kommentera jättegärna vad er favoritbok är, för jag älskar böcker. Och jag letar alltid efter nya, vill ha jättemycket tips, så kommentera jättegärna ner. Och så får ni såklart prenumerera på min kanal, så ses vi i nästa video. Bye!